The Knife of Never Letting Go av Patrick Ness. Det är väldigt kind of in your face. Det här låter väl misstänkt mycket som science fiction, va? Jag tyckte inte att det gjorde någonting. Borde säga om boken dock i alla fall är att den är otroligt våldsam. Och jag blev ärligt talat förbannad. Välkommen till Fantasykanalen där vi recenserar fantasyböcker och annat skoj. Och idag är vi på annat skoj, för idag kanske det inte riktigt är en fantasybok vi ska prata om. Men glöm inte prenumerera på kanalen och klicka på den här lilla klockan så får ni notiser när vi kommer med någonting nytt. Men idag ska vi prata om The Knife of Never Letting Go av Patrick Ness. Den kom ut 2008 på engelska och översattes till svenska som Tystnaden i bruset 2010. Och det kom också en filmatisering av den i våras 2021 som heter Chaos Walking, som floppade rätt rejält alltså. Men den finns att hitta om man är nyfiken. Och den här boken handlar om Todd som har vuxit upp i Prentice Town, som är ett inte så kul ställe att växa upp på, för alla hör varandras tankar hela tiden. Vilket är på grund av utomjordisk biologisk krigsföring som också har dödat alla kvinnor på planeten. Men när Todd träffar Viola, en livslevande tjej, så förstår han att mycket av det han har lärt sig kanske inte riktigt stämmer. Så Todd och Viola och Todds telepatiska hund Manchi tvingas att fly från Prentice Town. Men allt eftersom de flyr så tar männen i Prentice Town över de områden som finns i närheten, och de tvingas fly längre och längre, och det kanske inte alls finns något säkert ställe på hela planeten. Ja, det här låter väl misstänkt mycket som science fiction, va? Eller vad säger du, Stefan? Ja, jag får nog säga att jag skulle se det här som science fiction. Det är ju för sig den ständiga frågan där vad gränsdragningen ska vara. För det är inte särskilt mycket högteknologi och rymdresor och grejer. Men de är nere och går på platta marken i ett ganska lågteknologiskt samhälle. Men det framgår tydligt att det här är en koloni på en annan värld. Så jag skulle nog ändå säga att det är science fiction. Och jag skulle också säga att jag hade lite svårt att komma in i den, visserligen. Den är skriven på ett väldigt speciellt sätt, i det att man hela tiden får Todds tankar. Grammatik spelar inte så stor roll, utan det kommer i en ström, de här tankarna. Vilket förstås fungerar alldeles utmärkt, eftersom det är på det sättet alla hör varandras tankar där i Prentice Town. Men det tog ändå ett lite tag för mig att komma in i boken. Men när jag väl hade gjort det så tyckte jag det var fantastiskt bra. Det är, man följer med huvudpersonerna när de flyr från de som förföljer dem. De stöter på svårigheter, saker blir bara värre och värre hela tiden. Men man lever sig in, det är en fröjd att läsa. Och sen kommer slutet. Och jag vet ju det att vi får inte berätta slutet, men jag tror vi kan i alla fall säga så mycket att det kommer inte någon seger i slutet. Man får ingenting för hela den här vandringen, varken huvudpersonerna eller man själv som har följt huvudpersonerna, utan det blir bara ännu värre igen, och sedan så finns det en bok till man kan läsa. Och jag blev ärligt talat förbannad. För när jag har följt med så länge och levt mig in, så vill jag ändå ha någon belöning på slutet. Här var det mer, uppfattade jag det som, ett cyniskt köp min nästa bok om du vill veta hur det fortsätter. Så det var för mig en besvikelse. Du gör lite miner, Amanda. jag kan väl hålla med dig om att man förväntar sig ett visst typ av slut, och att man blir arg när man läser den på det sättet, visst. Men samtidigt tycker jag det är ganska intressant att den gör något nytt. Att man förväntar sig något och sen händer inte det. Det tycker jag i sig kan vara en ganska spännande typ av, ett spännande typ av sätt att bygga upp en historia. Och särskilt när det är så starkt teman att hela boken handlar om att de ska ta sig till säkerhet. Och sen visar det sig att det kanske inte finns något som är säkerhet. Så att det spelar liksom in i bokets teman. Och på så sätt så tycker jag ändå att han kommer undan med det. Man blir frustrerad som läsare, men det är liksom ändå en del av upplevelsen på det sättet. Så jag hade nog inget större problem med det på det sättet. Det som jag tycker man borde säga om boken dock i alla fall är att den är otroligt våldsam. Vilket jag tycker ändå är värt att nämna i en recension. För att den
hanterar våldet på ett väldigt bra sätt, men den här boken är inte för alla, skulle inte jag säga, utan Patrick Ness är väldigt känd för att han hanterar tunga teman och han gör det på ett väldigt bra sätt, men man måste ändå veta när man går in i den här boken att det är väldigt detaljerade beskrivningar av våld och det kanske inte är för alla läsare. Men som sagt, jag tycker däremot att det för till någonting till historien. Det handlar om våld och mäns våld mot varandra, mäns våld mot kvinnor. Och det är väldigt snyggt behandlat, men det är väldigt kind of in your face på ett sätt som man måste vara medveten om när man går in i boken i alla fall. Och det kan man kanske också säga, för det låter kanske när jag pratar som att det är en skojig actionberättelse bara, just det här med att man följer med dem och allt jag pratade om. Det ska också sägas att Ness har höga ambitioner med berättelsen. Här är det verkligen fråga om att Todd, som har, han har två pappor, det finns ju inga kvinnor där han har vuxit upp, så han har liksom två föräldrar, men det är två pappor. Och en står ganska tydligt för våld och aggression och en för kärlek. Och det är lite som att Todd måste välja vilken väg han ska ta här. Och den här kniven som titeln pratar om blir mer och mer viktig. Ska Todd lösa problemen som de har genom att ta livet av någon med den här kniven? Eller ska han välja en bättre, tycker jag i alla fall, men svårare väg med att och inte använda våld? För våld är ju i mångt och mycket vad Prentice Town handlar om och det som huvudpersonerna behöver komma bort ifrån. Så det är en intressant diskussion där. Vad är det att växa upp till man? Och vad innebär det? Och vilken väg ska man välja? Och så vidare. För det jag tänker när jag hör den här synopsisen, det här att ja, men männen är kvar, kvinnorna är borta, så tänker jag att ja, men är det här en sån här berättelse om män är på ett sätt, kvinnor är på ett annat och man är väsenskilda? Eller är det något helt annat? Funderade ni på det när ni läste? Jag skulle nog säga att det är en väldigt dystopisk miljö, men även ett typiskt queststruktur. Och vi ser väl ändå att Todd försöker navigera den här världen mot en ny självbild, mot en ny världsbild. Och han har en väldigt tydlig idé av vad det innebär att vara en man. När man fyller 16 år tror jag det är, så blir man en man. Men vad det innebär vet man inte riktigt. 13 rent utav, tror jag. Ja, 13 till och med. Då han har en väldigt fast syn av vad manlighet är. Och sedan då den här resan som han gör genom världen är väl ändå, han bygger upp en ny typ av självbild och en ny bild av vad manlighet innebär. Så på så sätt så tycker jag att den handlar väldigt mycket om vad det innebär att vara man. Och inte lika mycket om vad det innebär att vara kvinna kanske, men det är ändå en viktig diskussion att ha. Mm. Jag tror det blir ju på sätt och vis lite stereotypt, men jag tror nästan att det måste bli det för att Ness ska kunna skriva det han vill skriva. Mm. Det blir ju männen, framförallt då i Prentice Town, men även många andra män som de möter senare, handlar väldigt mycket om våld och en väldigt gammaldags maskulinitet, manlighet. Medan då kvinnorna är förknippade med tystnad, i och med det här att männens tankar hörs hela tiden, medan kvinnors tankar inte hörs. Och det blir då, det är nog inte en slump att Ness har valt att göra på det sättet. Så jag tror han tar en traditionell manlighet och en traditionell kvinnlighet och renodlar det väldigt mycket. Men han gör det, skulle jag säga, för att diskutera andra vägar. Mm. Vad spännande. Men hur funkar huvudkaraktärerna då, tycker ni? Förutom just den här diskussionen om manligt och kvinnligt. Om man ens kan skilja det kanske man inte kan. Jag tycker att det fungerar bra. Man tycker om karaktärerna, man förstår dem. Man förstår var Todd kommer ifrån, varför han är som han är. Och ser hur han förändras, vad han upptäcker. Man ligger ganska långt före Todd som läsare, i och med att han har vuxit upp på ett väldigt begränsat sätt, på ett väldigt begränsat ställe. Men det gör det bara roligare att följa med den här resan, tycker jag. Jo, men jag håller med.
Det här förstahandsperspektivet gör att man är i hans huvud hela tiden. Och man får en väldigt stor sympati för honom utan att han är verkligen ingen perfekt karaktär. Det kan man ju inte alls säga. Men det gör ändå att man har någon form av förståelse för honom. Men det leder väl snarare in mig på en av sakerna som jag verkligen störde mig på med den här boken. Och det är den här undanhållandet av information som jag tycker skär sig mot förstahandsperspektivet. För att vi får in all information som Todd får, förutom de här viktiga detaljerna som undanhålls av för läsaren. För min tanke i alla fall så känns det som att det endast är för att bygga spänning. Och där... Det känns lite inte så trovärdigt eftersom Todd berättar allt för läsaren förutom de här sakerna. Och det gör att man blir typ lite irriterad. Man bara, men kom igen, Todd vet ju vad som händer, varför får inte vi veta? Och det känns som spänning för spännings skull. Så där tycker jag att förstahandsperspektivet inte riktigt funkade när han inte uppfyller det som man förväntar sig av ett förstahandsperspektiv. Och också det här... Hur ska man säga att han... Vi får hela tiden i nutid höra vad Todd tänker. Och det är verkligen nutid. Men samtidigt så säger han det att han censurerar sig själv. Han säger inte F-ordet utan han säger effing istället. Och då så säger han det till läsaren att jag sa förstås inte effing utan jag sa något annat. Men om detta är i nutid, om vi hela tiden får veta det när det händer, vem pratar han med? Och var i tid är vi egentligen? Där det är lite konstig, det hänger inte riktigt ihop texten så sett. Men när vi pratar karaktärer så måste jag också nämna hunden. Todds hund Manchi som är en fantastiskt rolig karaktär. Verkligen så dum som en hund kan vara. Men samtidigt väldigt kanske den som på något sätt har... bäst perspektiv på det som händer, tar allt för vad det är och är väldigt skojig dessutom. Ja, det låter som att det kanske kan behövas lättas upp lite. Det låter ganska mörkt i övrigt. Mm. Ja, jag tror Manchi behövs av många anledningar. Mm. Men det görs mycket för att bygga spänning där, berättar du Amanda. Är det spännande då? Jo, men absolut. Varenda kapitel slutar ju på en cliffhanger och meningarna är superkorta, det är jättemycket dialog. Alltså man flyger igenom den här boken verkligen. Och den håller verkligen ett superhögt tempo. Så att är man ute efter en intressant men också en snabb bok att läsa så tycker jag att den här verkligen är perfekt. För att den håller ditt intresse hela tiden verkligen i ett väldigt, väldigt hårt grepp. Och absolut, så spännande. Ja, nästan lite för mycket. Man får ingen riktig andpaus. Men visst, det är väl lite... Man känner med karaktärerna, för de får inte heller någon andpaus. Eller andningspaus. Så att på så sätt så tycker jag väl ändå att skrivstilen matchar väldigt mycket vad som händer i boken. Mm. Härligt. Tänker du något om det, Stefan? Nej, jag kan bara hålla med. Det är spännande. Det är oerhört skickligt skrivet, så sett. Men vad tycker ni om världen då? Och gör det någonting, om det nu är mer science fiction? Ni SF-haters kan ju klaga i kommentarerna, men vad tycker ni? Jag tyckte inte att det gjorde någonting. För det spelar inte någon större roll. Det är inte som man kanske tänker så ofta, science fiction med rymdskepp och laserpistoler och tidsmaskiner och robotar. Hela den biten finns i princip inte, utan... Det är en lågteknologisk värld. De har lyckats bygga lite hus, är väl det som är. De har liksom redskap av stål. Jag tror väl de har väl till och med krutvapen, va? Eller... Ja, det har de. Gevär och sånt. Ja. Så det är liksom det är lite grann som jag vet inte vad man ska jämföra med någon slags nästan vilda västern eller något amerikanskt 18-tidigt 1900-tals stämning. Och så pratar de ibland om att den här världen har blivit koloniserad och att nya kolonisatörer är på gång och så. Men det stör liksom inte. Nej, det funkar liksom som en fantasybok i sig. För att du har ju en ny värld så att säga. Och det är inte högteknologiskt utan det är vissa saker. Man skulle kunna jämföra den här biologiska krigsföringen. Att de kan höra varandras tankar känns ju lite magiskt på ett sätt. Så att jag skulle säga att den ligger någonstans där i gränslandet. Även om... det tekniskt sett kanske skulle klassas som science fiction, så tycker jag ändå att
den ligger mer åt fantasyhållet. Om man nu jämfört med andra genrer. Nej, jag håller med. Ja, vad spännande. Men då kanske vi ska knyta ihop den här påsen. Och då tänker jag att eftersom vi gillar Magic så mycket på den här kanalen så ger vi betyg i hundar idag. 1-5 hundar. Stefan, vad tycker du? Jag får faktiskt ge 3 hundar. För det är just slutet drar ner berättelsen väldigt mycket för mig, som jag redan har sagt. Sen är det väldigt mycket annat i det som funkar väldigt bra, men jag ger allt 3 hundar av 5. Jag vill nog ändå ge den 4 hundar, för jag tycker att den sätter ut för att diskutera ett väldigt tungt tema och lyckas väldigt bra med det den försöker göra. Och därför så ger jag den 4 hundar. Härligt! 3 och 4 hundar alltså för The Knife of Never Letting Go. Dela den här videon om du vill tipsa eller antitipsa någon om boken kanske. Gilla kanalen och följ oss, och som sagt klicka på den där lilla klockan och följ oss på Instagram också, där vi heter Fantasykanalen. Så ses vi snart igen!